Ja, förra veckan vid den här tiden, antingen man ville eller ej, så var man ju faktiskt svarslös. För hade vi ingen bild, då satt ni där hemma och var förtydliga. Var är Bingolotto någonstans? Vi kom ju inte igång, kommer ni ihåg då, förrän 6:30. Men vi kom igång i alla fall och genomförde programmet som jag hoppas att ni tyckte var ganska trevligt. Åtminstone tyckte alla som bor i Skåne det, för telefonerna fungerar ju väldigt bra nere i Skåne i alla fall. Så vi har haft bussresor från Göteborg till Skåne den här veckan för att köpa Bingolotto. De tror att det är där alla vinsterna säljs också. Det var en dam som sa det till mig igår. Jag åkte till Simrishamn till min väninna för att köpa en Bingolotto igår, för det är bara de som vinner. Men det är det inte, utan alla vinner. Välkomna till oss. Hoppas ni får trevligt tillsammans med oss ikväll också. Och tillsammans med också naturligtvis den här månadens husband. Jag hälsar välkommen idag igen. Skytts! Heja Blåvitt, heja Blåvitt. Nu ska vi mot toppen gå. Heja Blåvitt, heja Blåvitt. Våra kära. Ja, då fick ni i samband med den här trevliga Heja Blåvitt-låten också träffa den stora publiken. Det är absolut knökfullt nere på Lust Studio idag i Göteborg, i centrala Göteborg, i Gårda håller vi hus alltså. Så ni som har vägarna förbi, det är faktiskt många utanför Göteborg från som sitter här idag också. Från Stockholm hörde jag, från Sundsvall, från Norge, nu är de här också. Va? Tar de fram skidorna och stavarna vet jag inte vad vi gör med dem, men vi har faktiskt ett gäng norrmän här idag också. Och från Kungsbacka som ligger en bit söderifrån Göteborg här också. Välkomna till oss. Och välkomna säger jag också nu till Sonja Rundberg. Välkommen Sonja. Hej. När jag frågade dig var du kommer ifrån så sa du Stockholm. Jajamän. Ja, så Bandhagen det är Stockholm det? Ja, det är förort. Mm. Är du stockholmska? Jajamän. Från början? Ja. Hur är det i Stockholm och Bingolotto? Du känner alla till spelet eller? Nej, inte så mycket. Nej, jag tror det. Så det vi märker, det ökar mer och mer, ja. Va? Men det är inte så många i Stockholm som i Malmö och som i Göteborg. Nej. Och så vidare. Men ni kommer va? Ja, vi kommer. Mm. Vad gör du annars? Jag jobbar på Stockholms lokaltrafik. Ja. En stationsvärde. Ja, det kan vara jobbigt det va? Ja, vi har 10 stationer som vi sköter om. Ja. Servar personalen där, stationerna. Så du sitter inte där utan nej, du servar dem? Nej, jag går omkring, dem. Ja. Annars kan det vara lite stökigt att sitta där kvällstid och så vidare. Det är inte världens lättaste jobb kanske alltid. Nej. Nej. Roligt att spela, tycker du? Ja, det tycker jag. Du är välkommen. Tack. Och så har vi Reijo Kilpima. Det var rätt va? Ja, det var det. Från Ströms bruk. Nu får du berätta var det ligger. Det ligger 2,5 mil från Hudiksvall. Ja. Det är alltså i Hälsingland. Hälsingland, ja. Ja, det är ganska långt. Ja. Hur är det glada Hudik? Är det en glad stad eller? Ja, det är det. Ja. Verkligen fin stad. Vad gör du? Jag jobbar på Heab. På Heab? Vad gör man på Heab? Man gör kranar. Ja, du bygger kranar du. Ja. Det är god avsättning för kranar. Ja, det går. Ja. Är det en jättestor arbetsplats i Hudik det eller? Jo, det är ganska stort. Mm. Den ligger i Hudik eller ligger i Strömsbruk? Det ligger på Hudik. Ja. Hur ser det ut i Strömsbruk då? Hur många bor där? Ja, det är inte så stort. Det är en liten samhälle bara. Mm. Med bönder och sånt där? Nej. Jordbruk, inget sånt? Nej, inte sånt. Nej. Lite industri bara där. Ja. Det är väl härligt, Stockholm, så går vi till Strömsbruk och sen kommer vi till lilla Harestad som väl inte heller är så stort. Nej. Ligger utanför Kungälv en bit från Göteborg. Precis. Vad gör du annars då? Jag arbetar på Östra sjukhuset på barnkliniken på nätterna. Ja. Med roliga saker eller tråkiga saker? Ja, jag är på akutmottagningen så för det mesta så är det positivt, men det är klart det är tråkigheter där också. Men du är inte på BB, du tar inte emot de nya? Nej, nej, utan de sjuka. Nej. Så det är så. Nu döper de alla norska gutter, såg jag på TV idag när Ingvar Oldsberg berättade att det är Vegar och efter Vegar Ulva. Ja. Ja. Det är väl ingen som döper dem till Loket där på Östra sjukhuset bara. Det kanske vi blir det också. Vi får se vad som händer efter det här. Ja. Ann-Britt Högren, välkommen Ann-Britt. Tack. Hoppas vi att ni får fina lådor. Att ni kom hit, det berodde på den här tunan som står där borta. Där har vi alltså tunan färdig för att dra sig så småningom idag till nya gäster och nya andra vinster också. Hoppas ni har tur i den nu, de flesta av er som har skickat in. Och så är det ju så att vi har hemliga lådor och stegar och grejer, det känner ni till, det ser ni. Stegen står och väntar där igen. Nu har vi ju stupat på första steget där 3 gånger i rad, så det är väl inte mer än rätt om vi hoppar vidare någon steg idag tycker jag. För det beror ju faktiskt på den som vinner den här stegen, hur det går. Och eftersom vi får nya tittare nu, det ökar och ökar och ökar och ökar runt om, så ska vi naturligtvis köra den här lilla filmen hur det går till att spela Bingolotto. Titta noga nu, särskilt ni som inte har varit med tidigare. Så här spelar du Bingolotto. Du har 8 chanser att vinna.
3 bingospel, 4 dragningar på ditt lyckonummer och dessutom chans att vinna bilen. Lyckonumret är detsamma som ditt lottnummer och detta finner du på första sidan, högst upp i höger hörn på din bingolott. Vi har 3 bingospel, 1:an, 2:an och 3:an. Vi tar ett spel i taget, först 1:an, sen 2:an och sist 3:an. Tittar du på din bingolott över 1:an har du 5 kolumner. I den första kolumnen under B som är Bertil har du alla nummer mellan 1 och 15. I den andra under I som är Ivar, alla från 16 till 30 och så vidare. Fortlöpande när de presenteras är de alltså mycket lätta att hitta. Du hittar alltid numret någonstans. När du hittat det markerar du på brickan och behöver sedan inte leta mer. Numret finns bara en gång. Alla som fått 5 korrekta vågrätta markeringar har vunnit. Dessutom kan du kasta dig på telefonen, de 3 första som kommer fram i varje bingospel och vara med i tv och vinna en hemlig låda. Nu har det säkert klarnat lite grann för er, men det är alltså vågrätta rader hela tiden. Inga lodrätta eller kryss eller x eller så som man kan spela i vanliga bingohall, utan vågrätta rader, så inga missuppfattningar råder där. Och så var det då den sista sidan, företagsjakten, som vållar bry för många. Det gäller alltså att kolla lådorna, vilka, vad det är som ligger i lådorna, vilka företag som står bakom de där 12 lådorna. Titta här ska ni se. Det är alltså sista sidan, företagsjakten, ser ut så här. Företagsjakten står lite att läsa hur det går till och så ser ni alltså vems är lådan. Så kommer det 12 nummer där, 1 till 12, och det är 12 lådor. Då ska ni alltså på de här nummerna skriva företaget, och kan ni inte lista ut företaget så skriv grejen som är där bara, så går det lika bra. Och vem ser filmen? Det är de som vinner 1000 kronor och 5000, vilka företag. Och så namnet längst ner och adress. Så skickar ni alltså in det till företagsjakten, så är ni med i alla dragningar vi har. Där har ni adressen också, kommer senare också tror jag. 409-50 Göteborg. Och det är väldigt viktigt att ni skickar företagsjakten just till det. Den adressen, va? Då kommer ni med i dragningarna, så alla vinster skickar ni till en helt annan adress som vi återkommer till. Och när ni har vunnit, det ska ta med en gång, så är det första sidan som alltid gäller när ni ska lösa ut er vinst. Inte någon av de här bingoraderna, utan det är första sidan, så att i tobakshandlar och allting när ni kommer och ska lösa ut vinst, så tittar de på första sidans nummer och ser på en dragningslista, så vet de om ni har bingo eller inte. Ni behöver alltså, ska inte ta med någonting annat, och har ni inte den då ligger ni illa till. För det är den som gäller som lottsedel när man ska hämta ut nummer, tänk på det. De flesta gör rätt, men det är ju nya spelare och då är det lätt att komma galet. Nu ska jag inte mästra mer, nu ska vi börja spela. Det känns ändå som att jag är lärare då. Det är inte alls meningen, utan det här ska vara ett gott spel där vi hjälps åt allihopa för att ha trevligt en lördag kväll så här tidigt. Lycka till nu, nu börjar vi med 1:an här direkt. 1:ans bingo alltså, och där är en vågrätt rad värd 100 kronor. Och vi tar första numret här. Gustav 50, 5-0. Niklas 31, 3-1. Ivar 29, 2-9. Ja, vi har snö i Göteborg under veckan. Fast den är borta idag, nu har det regnat och tuvat ett par dagar. Olof 69, 6-9. Ivar 25, 2-5. En som åt skidor. Niklas 35, 3-5. Bertil 1, nummer 1. Och där har ni alltså 020 84 85 86. Det är telefonnumret som ni ska ringa när ni har bingo. Ingen annan än någon som har bingo. Ni ska få ett annat nummer ni andra sen. Niklas 41 41. Bertil 15 15. Bertil 7, nummer 7. Och Bertil igen, 9, nummer 9.
Ivar 16, 1-6. Gustav 53, 5-3. Ivar 23, 2-3. Niklas 44, 4-4. Niklas 36, 3-6. Olof 65, 6-5. Niklas 32, 3-2. Ivar 18, 1-8. Där var det färdigt. 19 rop till tillräckligt många runt om i Sverige. Och bingo, ungefär 3500 har nu vunnit 100 kronor runt om i Sverige på en vågrätt rad. Ska bara säga det här att ni som har något att fråga om, vi har ett informationstelefonnummer, om det är någonting ni ska vara oklara över, då ska ni ringa 031 som är riktnummer till Göteborg och sen 80 61 20 80 61 20. När det gäller bingo, när ni ska vinna lådor, ska ni alltså ringa 84 85 86 020. Hallå, hallå! Hallå. Vem är detta? Jag heter Margareta Alén och ringer från Örebro. Välkommen Margareta. Tack för det. Från Örebro, Käckstaden. Jajamän. Fast det är slut på det nu, vet du. Det finns inget kvar där. Nej. Vi har tagit över allting här nere i Kungälv och Göteborgs Käx. Ja, ni har gjort det. Har du haft någonting med Käxen att göra under ditt liv eller? Nej du. Det har du inte. Det har jag inte. Är du Örebro tjej? Jajamän. Men du har inte den där utpräglade, tycker jag, Örebro-dialekten va? Nej, jag har bott lite överallt i Mellansverige. Du har det, flyttat hem igen? Ja, jag har gjort det. Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan? Ja, vi är 4 stycken här som sitter och spelar och vi har bestämt oss för nummer 8. Nummer 8? Ja. Ni spelar ihop? Jajamän. Ja. Mm. Är det du som har fått bingo? Det är inte jag utan det är en väninna, men hon vågar inte ringa. Säger du det? Ja. Ja. Vilka är det som sitter här, du och din väninna och... Och våra män. Ja. Mm. Är de sugna på att spela också eller hänger de med bara för hemfridens skull? Nej du, vi är sugna här. Ja, det är bra. Ja. Spelas mycket bingo, bingolotto i Örebro va? Ja. Mm. Jag tar en sån här svartvit gubbe, varför tror du jag gör det? Ja, det är ÖSK vet du. Det är ÖSK Sverige, ja. Jajamän. Är du intresserad? Måttligt. Ja, ja. Sådär. Ja. Det går ganska bra för dem nu. Jajamän. Nummer 8 ska vi ta här du. Mm. Det är bäst att jag håller den i handen, annars river jag ner den bara. Ja. Vad jobbar du med annars? Ja, tyvärr är jag en utav alla dessa. Ja, så kan det vara nu då. Ja. Då gäller det att det är något fint här, du. Ja, hoppas det. Lycka till, här kommer tack den. Tack för det. Har du sett? Ja, det var inte dåligt. Du vann en fantastisk 28-tummare stereo-tv från Saba. Ing-Britt hälsar och tackar. Alltså är det hon som tackar, ja. Det var hon som vann. Nu vågar hon sig fram, du. Ja, nu vågar hon sig fram. Ja. Ja. Men ni delar ju, så ni får ha den en månad var. Ja, vi får göra det. Ja. Mm. Grattis, grattis. Tack ska du ha för det. Hej då. Hej. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, hallå. Vem är detta? Ja, det är Kenneth Englund, Luleå. Menar du att du har kommit fram inifrån Luleå? Ja, ja, det härligt. Är inte bättre än så. Ja, vad härligt Kenneth. Ja, tack ska du ha. Förra veckan var det Skåne i alltihopa, du. Jaha. Alltså du kanske inte såg då? Nej då, jag köpte lotter förra veckan men tyvärr så glömde min fru dem på jobbet så att det vart inget spel då. Vad sa du till henne då när lördagen kom? Hon hade glömt lotterna där. Berätta precis vad du sa. Nej, jag sa inte så mycket. Det var en lite trevlig fest istället. Alltså, så att, det gjorde inte så mycket. Nej, hon bjöd på lite vin och så istället. Så det... Jajamensan. Vad ska du ha för nummer på din låda? Ja då, i och med att jag köpt den här bingolotten nu åt min yngste grabb så har han fått välja. Då har han tagit nummer 5. Nummer 5 ska han ha? Ja. Ja.
Ni delar hela familjen. Hur många är ni som sitter där? Ja, det är bara minsta grabben och jag och frun just nu. Ja. Bor du mitt i stan Luleå eller? Jajamensan. Ja. Har ni mycket snö där uppe? Hör du, det är väldigt lite nu. Jag skulle tippa på en 15 centimeter, 20 centimeter. Ja. Ja, det är ju inte mycket för er. För oss är det ju mycket här nere. Ja, den här. Vi har haft en väldigt mild och fin vinter. Så det här har man inte upplevt på många år. Nej. Du sa fin vinter. Du vill ha sån vinter? Ja, jag är ingen älskare av kyla. Utan jag föredrar hellre då värmen och... Ja. Kan se om du kan vinna en resa till värmen här. Ja, vi får ju hoppas det. Nu tar vi femman här. Tack. Kommer. Det blir en bäddsoffa, du. Ja, det. Va? Det får väl duga det, ja. Bäddsoffan Viking från Olivedals heminredning. Ja, titta här, ska du se så är det käck och fina ni. Ja, det är bara det att jag inte för så länge sedan köpt en precis. Du har det, ja. Det får väl komma till pass ändå. Ja, visst. Nu får vi se hur det ska gå till och frakta den till Luleå, vet du. Det blir... Ja, vi får resonera om det, du. Ja, det är möjligt att... business. Vad sa du? Det är väl eran business. Ja, det är inte så jag menar. Men vi kanske kan skicka någon liten annan grej till dig istället. Vi får se. Okej. Men du vill gärna ha, det är en fantastiskt fin bäddsoffa detta, ser du. Jättebra, jag är mer än nöjd. Ser han glad ut, den unge killen där, lille pojk? Ja, han är jätteglad. Han var lite feg och vågade ringa själv så att jag fick ta över luren istället. Hur gammal är han, du? Hör du, han fyller 9 år nu i december. Och han blev väldigt glad och fick en bäddsoffa nu, ja. Jajamän. Ja. Tack ska ni ha. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Hallå? Ja, hej Loke. Tjenare. Vem är du? Reijo Rauhanen, Gävle. Reijo Rauhanen från Gävle. Välkommen Reijo. Jo, tackar. Välkommen från Brynäs härliga stad. Ja. Ja, du kommer ju inte där från början kanske, men du har bott där i många år, eller? Ja, 25. Ja, jag har varit på en sån här gammaldansgrej då, tidigare, och där spelade Rockolga, Birgit, och hon är jävligt hus. Ja, jag känner henne. Och hon gapar och sjunger om Brynäs i alla läge. Hon spelar en låt där, en hambo, Brynäs, Brynäs, hela tiden. Ja. Så vi kan inte ha med henne att göra så ofta. Det går inte. Du känner henne? Ja. Kommer du ihåg hennes mest kända låt på den tiden det begav sig? Förlåt? Kommer du ihåg vad hon sjöng på den tiden det begav sig? Hon hade ju en speciell låt, vet du. Nej, det kommer jag inte ihåg. Nej, inte jag heller. Jag tappar bort den precis nu, men det kommer skjuts ihåg. Vad var Rockolgas kända låt? What You've Done To Me, ja. Ja, ja. Kan du den? Nej, nej. Oh, what you've done to me. Oh, what you've done to me. Oh, what you've done to me. I never will forget what you have done to me. Taram, tam, ta, tjo! Ja, jag tände igen. Där ser du. Du, vad ska vi ta för låda? Låda nummer 2, tror jag. Nummer 2 ska du ha. Ska vi se vad det kan vara i den. Bor du mitt i stan Gävle eller bor du utkanterna ute? Ja, i södra förorten om man säger så. Ja, ganska lagom att bo så, va? Ja. Har ni någon snö där, du? Förlåt? Har ni någon snö där uppe? Ja. Gott om snö. Halv meter? Ja, ungefär. Ni har mer än i Luleå? Ja. Ja, de hade bara 20 centimeter. Nu öppnar jag tvåan här, du. Okej. Okay. Kommer. Göteborgs weekend. Ja, titta nu här ska du se. Du är alltså mycket välkommen till här. Där ser du Ullevi. Där är IFK Göteborg på väg att göra mål förstås. Nej, han missar. Och där har vi Liseberg som kommer igång så småningom. Göteborgs kommun bjuder dig alltså för 2 personer och barn också, om du har några stycken så kan ni komma 4. Med första klass tågresa till Göteborg, du bor på det finaste hotell du kan tänka dig i 2 nätter med helpension, du äter och mår bra, du får det så kallade Göteborgskortet som berättigar dig till fri entré nästan på allting som finns här. Så du, jag hoppas att du gör dig ett par dagar i Göteborg, du väljer precis när du vill komma i sommar någon gång. Jajamän, det är utmärkt. Det passar dig bra, va? Det är perfekt. Vi gratulerar. Ja, tackar. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Då ska vi titta på första sidan. Nu är det alltså första sidan, vem som vinner 1000 kronor. Först ska vi se vad vi kan vinna för något. Kommer det här. Ringar, halsband, örhängen och slipsnålar. Bland allt det här vackra kan du välja det du önskar hos Hallbergs. Här finns kvalitet och skönhet från de kända leverantörerna. Allt du behöver nu är lite tur och din vinst är något som glimmar.
kronor i din vinst är något som glimmar. Guld och silver är ett presentkort på 1000 kronor att vinna. Alla som har det här, de här fem nummerna oavsett serien, här kommer de. 1941. 1941. 6660. Just det, ja. 6660. Tredje numret som vinner 1000 kronor, Hallbergs. 1263. 1263. Fjärde. 7110. 7110. Och femte och sista numret som vinner 1000 kronor på Hallbergs. 5049. 5049. Alla ni som oavsett serien nu hade något av dessa nummerna, river loss första sidan här, skriver namnet längst ner på den och kollar in vart ni ska skicka den. Det står tydligt på den sidan. Box 17124 hit till Göteborg, så får ni tusenlappen i presentkort därefter. Mindre än en vecka i alla fall. När det gäller brons så handlar det om det, för då är det ett presentkort, så kan ni gå och lösa som ni vill sedan. Nu ska vi luta oss tillbaka och lyssna på en av de mest önskade låtarna när det gäller skydds. Folk ringer och säger så här, kan du inte be att de framför Emma, den här underbart härliga låten? Klart att de gör det. Här kommer skydds med Emma. Emma i min liv, tuffare än Siv, snyggare än Rut och Klara. Inget mera spring, vi ska byta ring, kan nu för andra brudar vara. Hon kan ge mig tröst, tar mig mot sitt bröst, när jag blivit trött och frusen. Aldrig är hon sur, vilken himla tur, jag var bara en som hon på tusen. Nu är jag hemma, stanna här och sämma. Syndas lika gänget, men det bara blev så här. Nu är jag hemma, stanna här och sämma. Du är när tjötig, för vi vet där hund du är. Så när en annan byter skjorta, lika ofta blir du kär. Nu har jag fått nog, aldrig mer och kron, inga flera eskapader. Nu vill jag ha ro, kärlek, hopp och tro. Jag utelivet ger mig spader. Hemma i mitt hopp, som vårens första knopp, där trodde jag var helt förlorad. Det kändes så förut, jag klarade ju det slut, men den olyckan var nog för stora. Svika gänget, men det bara blev så här. Ja. Nu är jag hemma, stanna här och sämma. Nu är du en här tjatig, för vi vet där hund du är. Som när en annan byter skjorta, lika ofta blir du kär. Hemma är mitt liv, tuffare än en syn, snyggare än Rut och Klara. Inget mera spring, vi ska byta ringa nu för alla andra brudar vara. Visst är det fint, Sonja? Det är härlig musik. Ja, så det ska vara. Ja. Vad tycker Ann-Britt? Ja, det är såna här gamla minnen när man var ung en gång för länge sedan. Herregud, du ser inte så gammal ut, tycker jag. Vad ska vi inte säga vi andra? De här spelarna när man gick på folkparkerna. Ja. På, kanske var i Kungälvsparken någon gång och du var där och dansade. Ja, vad heter det uppe i Romelanda? Hafrekullen. Ja. Var ni ibland? Ja. Nu är det bäst att vi slutar att prata om det, för det händer så mycket på de här folkparkerna. Hoffrekullen och Fågelfjäll och allt vad det är för någonting. Nu ska vi spela igen. Nu är det tvåan det handlar om. Nu är det tvåan det handlar om, och det är 100 kronor där också. För en vågrätt rad. De tre första som kommer fram vinner en hemlig låda var. Här kommer första numret. Bertil 2, nummer 2.
Ivar 25, 25. Ivar 20, 20. Ivar 22, 22. Nu ska ni titta på den här lille killen när han går upp här med sin pulka. Han ska bli en norsk bobåkare så småningom i OS. Kolla honom noga här nu. Bertil 1, nummer 1. Här fortsätter han. Olof 61, 61. Gustav 50, 50. Gustav 52, 52. Han närmar sig toppen med sin pulka, men det går trögare och trögare till, ska ni se. Gustav 54, 54. Olof 65, 65. Gustav 53, 53. Nu är det nästan stopp där med pulkan. Niklas 37, 37. Olof 75, 75. Niklas 36, 36. Bertil 9, nummer 9. Gustav 49, 49. Oj, det var den som hade bingo här i Göteborg i alla fall. Men vi fortsätter. Olof 73, 73. Olof 66, 66. Nej, jag hade en kvar. Jag hade 33. Du hade 64. Grattis ni som fick en rad. Ni är lyckliga. Mycket mer lyckliga än vi som sitter här. Vi fick nämligen bara 4 nummer. 100 kronor och de kan ni hämta alltså i en tobaksaffär eller någonstans där ni har köpt era brickor. Men det är första sidan som gäller. Ni ska ta med den. Så hämtar ni dem på, vad ska vi säga, tisdag någon gång. Då är det bäst för då vet att det finns det dragningslistor överallt. Hallå, hallå! Hallå! Vem är detta? Kristina Skog. Skog heter du, hörde jag i förnamn. Kristina. Kristina Skog. Och du ringer ifrån? Ifrån Grängesberg. Ifrån Grängesberg. Välkommen, välkommen. Ja, tack. Det var väl ingen dålig tur du? Nej, det var jättetur. Först 100 kronor, sen kom du fram. Du trodde inte dina öron när de svarade, va? Nej, det trodde jag inte. Jag hade bingo på 11 drag. Ja, det gick fort för dig. Ja. Ja, det gäller att ha det snabbt, ser du. Ja. Ja, hur är det i Gränges? Jo, det är snöigt. Är det det? Ja. Hur mycket har ni? Nej, vi har cirka en decimeter, men hur? Det snöar idag. Snöar det just nu? Ja. Ja, det ösregnar i Göteborg just nu. Det gör det. Så det varierar lite grann. Vi hade ju hellre velat ha snö här också. Ja. Du, vad ska du ha för nummer på lådan? Nummer 11. Nummer 11 ska du ha. Är klar, får man den på 11 drag också? Ja. Så går vi här till lådan och tar fram en... Vilken är närmaste stora stad till Grängesberg? För den som inte vet, är du? Ja, närmaste lite större stad, det är Ludvika. Det är Ludvika? Ja, ja. Annars har vi 10 mil till Falun och 10 mil till Örebro. Ja. Du är sån där som åker och tittar på Vasaloppet varje gång, eller? Nej.
Det gör du. Svenska skidspelen i Falun. De tittar du på? Ja. Ja. Svenska skidspelen, du får nästan döpa om det till norska skidspelen där också nu. Nej, det tror jag inte. Ja, men såg du på tv idag? Ja, jag har tittat på hela OS. Ja, det var synd om Torgny tyckte jag, för han trodde nog att han skulle kunna slå till idag. Ja, det trodde jag med. Men det har varit så hög höjd på något konstigt sätt, så vi får skylla på det, ser du. Ja. Ja, för det är en jättegod kille, Torgny Mogen, som vi önskar all lycka. Ja, han är från Hällefors. Han är det, ja. Du känner till honom väl. Ja. Ja, det är ju inget för mig att köta med dig om honom, för du vet ju mycket mer. Du? Ja. Ska vi öppna elva nu? Ja. Kommer den här? Ja, tack. Tågresa, du. Oj, oj, oj. Du har alltså vunnit presentcheckar på SJ Tågresa för 2500 kronor. Jaha. Och då kan du använda precis hur du vill. Om du vill resa till kortare distanser många gånger eller resa någon lång bit och du använder det. Ja. Dessutom har du vunnit två SJs reslustkort. Det är något nytt de har gett ut, ser du. Som berättigar till 25% rabatt på alla resor i andra klass, förutom allt annat. Jaha. Åker du mycket tåg? Nej, det gör jag inte. Men jag får väl börja. Du får börja? Ja. Ja, men det är ju fina och härligt att sitta och åka tåg i lugn och ro, vet du, när man ska någonstans. Jo, ja. Visst är det det. Du får ge dig ut och åka. Ja. Tack ska du ha. Ja, tack. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Hallå, ja? Hallå? Vem är du? Helene Sjölund. Helene Sjölund? Ja. Du låter som du var i närheten av Göteborg. Nej, Lidköping. Lidköping? Ja. Ja. Du var inte så långt bort i alla fall, men jag tyckte du lät lite göteborgska, men du är skaraborgska. Nej. Nej, var är du ifrån? Östergötland. Är det Linköping du säger? Ja, Linköping. Ja, det var skillnad är du. Ja. Linköping, ja. Okej. Okay. I Östergötland. Vad gör du annars? Vårdbiträde. Du vårdbiträde? Mm. Ja, vad ska du ha för låda förresten? Nummer 10. Nummer 10 ska du ha. Är ni många som spelar det? 3 är vi. 3 stycken? Mm. Vilka är det? 2 kompisar. Ja. Ni brukar ha spruttit varje lördag i stort sett och spelat? Ja, det är första gången. Alltså, första gången. Ni har hört att detta är det roligaste som finns. Det måste vi vara med på, va? Ja. Nu är det många som säger, jag har spelat varenda gång och aldrig kommer fram på telefonen. Här kommer hon fram direkt och så, va? Ja. Tror du det är att det är många som tycker så? Ja. Det är nog det, ja. Ja. Du, ja. Ska vi öppna 10:an? Ja. Det var den du skulle ha, va? Ja. Kommer här. Mm. Oj. Nu får du ut med kompisarna. Ja. Du har alltså vunnit en vecka med den här Pilot husbil från Provia i Helsingborg. Ja. En vecka, du får köra 200 mil inklusive bensin fritt då. Oj. Du får i och för sig köra hur mycket du vill, men 200 mil bjuder de bensin på också. Ja. Och det kan bli ett värde upp mot 7,2 om du utnyttjar det fullt ut. Oj. Har du någon utav dem här? Är det du eller de andra kompisarna som kan köra en sån här? Nej, det får vi lära oss. Ja, men det, jag tror det är vanligt körkort för en husbil. Eller är det med det? Ja, vi har det körkort. Ja. Ja, ni har körkort, ja. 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 Ni får köra försiktigt och köra långsamt så går det bra, ser du. Ja. Vart ska ni åka, du? Ja, jag vet inte vart vi ska åka. Ni får hämta den heller. De kommer väl upp till Linköping med den. Göteborg kan ni väl åka till? Vi kan ta den svängen. Ni kan ta den svängen, ja. Vi ska åka långt. Grattis! Tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Idag har vi hamnat uppåt i Sverige hela tiden. Märker ni det hittills? Hallå, hallå! Ja, det är fortfarande uppåt. Ja, så är det det, ja. Ja. Ja, det förstår jag att det är väldigt uppåt när man har vunnit låda. Ja, Uddevalla. Uddevalla? Ja, är det uppåt? Ja, det kanske är lite uppåt för Göteborg. Lite uppåt, 9-10 mil. Ja, grattis. Det ser vinsten. Tack. Ja. Är du född i Bohuslän? Jajamensan. Du är från Uddevalla? Ja. Mitt i stan? Ja. Ja. Jag har gjort lumpen när det är 15 månader så vi kanske har träffats någon gång, man vet aldrig. Ja, det tror jag inte. Nu är regementet nedlagt så nu är det inte någon större chans att träffa militärer där, va? Nej. Det finns inte kvar? Nej, det gör det inte faktiskt. Nej, nej. Men du bryr inte om det, militärer var inget för dig. Huset står kvar. Huset står kvar, ja. Ja. Huset står kvar. Ja, kvar. Vad ska du ha för nummer på lådan? Jag vill ha nummer 12. Nummer 12 ska du ha här nere i hörnet. Ja. Jajamän. Vad jobbar du med annars då? Jag jobbar på det trevliga Televerket. Du jobbar på Televerket? Ja. Ja. De har vi haft lite problem med våra telefoner tycker jag ett tag, men idag verkar det som det fungerar. Ja, bara förra helgen. Bara förra helgen? Nej, det var 3-4 helgen. Ja, det är riktigt. Då var det besvärligt, var riktigt besvärligt. Ja, förra helgen tyckte skåningarna gick bra i alla fall. Ja, men det var snön, det berodde på då, va? Ja, nej. 20 det minuter försenat. Nej, men det är det att, ja, 20 minuter försenat, de vaknade lite sen. Det var kanske det berodde på det. Ja. Att vi började så sent, därför kom Skåne mycket bättre där nere. Det var nästan fuskigt. Ja. Nu till vi på 12:an. Kommer där. Åh! Vad gör du då? Det är det som gör.
Du har vunnit Doro Mega Svar, den här fjärrstyrda digitaltelefonsvararen och högtalartelefon. Det var väl bra? Ja, är den godkänd av tillverket? Ja. Jag är inte ens säker på det, du, att de gillar den så väl, men det är ju en jättefin telefon. Ja, ja. Ja, det var trevligt. Det var väl trevligt? Ja, ja. Du installerar den hemma så får du sparken på tillverket. Säkerligen. Nej då. Det får väl gå. Ja, det, den är jättefin, ser du. Ja, jag tror det. Men det håller ni också. Ja, då. Så kan det gå, hej då. Hej då. Hej då. Nu kollar vi första sidan igen. Första sidan alltså. Och nu ska vi se vad vi kan vinna den här gången. Kommer här. Kvalitet blir aldrig omodernt och det vet Brown som behållit klassisk kvalitet i modern design. Här några exempel på produkter som får dig att må som en vinnare varje dag. Brown matberedare UK250 eller hårtorken PX1200 med soft styler munstycke. Och den uppladdningsbara hårborttagaren Silky Peel eller Brown system 123 uppladdningsbar rakapparat. Brown, tänk om allt fungerade lika bra. Just det, ja. Brown. Här är det presentpaket värt cirka 1 000 kronor som man vinner ifrån Brown. Man får 5 olika paket att välja på. Sen talar man om vilket man vill ha. Sen tar det då en liten stund innan man får själva grejen. Men det är jättefina grejer alltihopa. Nu ska vi se vilka som får chansen till det. Då ska man ha de här numren. 0. 4 500. Just det, ja. 4 500. 5 000. 339. 5339. 7626. 7626. 2905. 2905. Och femte och sista här på Brown, 1000 kronor. Presentpaket 00. 216. 216. 1000 kronor alltså. Presentpaket på Brown. Första sidan ska ni skicka in till oss här i Göteborg så får ni dem omedelbums. You're 16. Du är 16 heter nästa låt som Skytts nu är klara med. Thank you, Skytts med your 16 och nu går vi direkt på trean här och nu gäller det att skärpa sig ordentligt för nu är det alltså 500 kronor att vinna för en vågrätt rad. 500 kronor, en vågrätt rad, 3 stycken hemliga lådor, sen kommer Skytts och sen blir det paus och sen kommer vi tillbaka med allt annat efter det att vi har gjort en halvtimmas paus för nyheter och annat. Här kommer första numret, en vågrätt rad, 500 kronor.
Olof 62. Bertil 3, nummer 3. Olof 72. Bertil 2, nummer 2. Ivar 21. Niklas 43. Niklas 45. Olof 69. Niklas 32. Gustav 46. Olof 67. Ivar 22. Ivar 30. Ivar 23. Ivar igen 18. Olof 70. Gustav 54. Niklas 33. Olof 65. Bingo! En kvar igen här, 58. Det är ingenting. Grattis alla ni där hemma nu. 500 kronor alltså har 3500 cirka i Sverige vunnit. Hämta dem på tisdag. Vänta till tisdag för säkerhets skull så att dragningslistor och allting finns på plats. I en affär där ni har handlat de här lotterna ska det finnas pengar att hämta. Det är ju kontanta pengar nu så det är väldigt enkelt och smärtfritt. Hallå, hallå! Hallå, ja. Vem är detta? Det är Lillemor Persson. Hejsan Lillemor, var ringer du från? Jag ringer från Sölvesborg. Från Sölvesborg? Ja. I Blekinge? Ja, stämmer. Grattis, grattis. Tack så mycket. Undrar om inte han, det var någon från Sölvesborg som var i Skandinavien på den galan och sopade hem bilen därifrån. Jaha. Kände ja, du honom? Nej. Det vet du inte? Nej, känner jag inte till. Nej. Har du, Blekinge kom igång lite sent med bingolotto. Hur länge har du spelat? Ja, jag har spelat 2 helger bara. Ja. Men nu har du satt igång på allvar, ja, det märks. Ja, jag har gjort det. 500 kronor har du vunnit redan. Ja. Och nu ska du ha en låda, vilken ska du ta? Ja, jag tar nummer 7. Nummer 7. Vad är det för skillnad i storlek på Ronneby och Sölvesborg, du? Ja, det kan jag inte så där väl den. Ronneby är lite Ronneby större. Är något större, ja. Den är något större, ja. Ja, ja. Mycket folk bor i Sölvesborg, vet du det? Ja, 16 000 och sånt.
Lite lagom sådär. Ja, men det är en sommar ni längtar att det ska bli gott där i havet är alldeles intill, va? Ja, det är det. Fast det är härligt nu också. Så att, säger du det? Ja. Har ni haft någon snö överhuvudtaget? Vi hade lite snö i början av sportlovet. Så ja. Att, vilken vecka hade ni sportlov? Vi hade förra veckan. Eller denna som har varit nu. Denna nu, ja. Göteborg var veckan före och då regnade vända då. Det gjorde det. Finns det inga rättvisa här i världen? Ja, vi fick snö på söndagen. Så att, ja, det var härligt för barnen. Ja, då kommer sjuan här. Ja. Här fick du baske med. Titta här. Här lyfter planet och här får du en biljett för SAS. Med SAS. Nej. För två personer till Venedig. Nej. Ja. Gud vad roligt. Nu kan du göra det. Du har alltså vunnit med SAS alltså. För två personer en resa till Venedig. Och du får avresa från Luleå, Stockholm, Göteborg eller Malmö. Det blir Malmö för dig då. Ja, det blir det då. Ja visst. Och så övernattar ni på hotell i två nätter. Ja. Och du får bestämma själv när du vill åka. Ja. Ja. Men vänta lite grann, va? Ja. Har du varit i Venedig? Nej, aldrig. Så det ska bli jätteroligt. Ja, du får köpa simdynor och grejer nu. Vet du. Det finns inga gator där, utan det är bara det är vatten alltihop. Ja, då får du ha det. Grattis! Tack så mycket. Tack ska du ha. Hej. Hej, hej. Hallå, hallå. Hallå, ja. Vem är du? Katarina. Hej, Katarina. Var ringer du från? Från Frändefors. Från Frändefors? Ja. Det ligger i Dalsland? Ja. Jaha, vad härlig plats du. Mm. Hur är du dalsländska? Nej, var kommer Uddevallabo. Du? Uddevallabo? Ja, det är inte så långt ifrån, va? Nej. Nej. Grattis, grattis. Tack. Ute på landsbygden spelar ni bingo i Dalsland också, det är härligt. Ja. Ja. Vad ska du ha för nummer? 9. Nummer 9. Finns några jobb i Frändefors du? Ja, det var inte mycket. Vad gör du då? Jag är arbetslös. Du är arbetslös. Ja, då är det bra att flytta till Frändefors. Men ändå inte finns något att göra det. Jaha, vad kommer det sig att du har flyttat från trots allt den stora staden Uddevalla till Frändefors? Jo, det är allt goare på landet. Det är det, va? Ja. Ja. Har du några djur och sådär att gosa med då? Nej, bara hundar. Hundar? Ja, det är inte det sämsta. Nej. De är la goa. Ja. Här kommer nian. Mm. Oh. En videokamera. Ja. Oh. Sabas videokamera Compact Movie CM1D, du ser den i bild här. Ja. Hela automatiskt. Man kan bara inte missa med den här videokameran står det här. Nej. Nej, är du duktig på sånt där tekniska grejer? Jag tror inte det. Du tror inte det, nej. Men du kan lära dig. Ja. Grattis. Mm. Hej då. Tack, hej. Hej då. Hallå, ja. Hallå. Vem är detta? Det är Carola Ottosson. Hejsan. Hej. Var bor du? I Vilhelmina. I Vilhelmina? Ja. Det låter väldigt, väldigt högt upp, du. Ja, det är högt upp. Jämfört med Kiruna? Nej, inte så högt Nej. Upp. Men Vilhelmina för mig är nere och för många tror jag verkar nästan allra högst upp. Ja. Vad är den närmaste stora staden? Umeå, ja. Mm. Ja, det är lagom långt då, du. Ja. Det är alldeles vid Vännäs där och hemma och vad är det runt omkring? Ja, ungefär. Ja. Ni har mycket skidor, va? Eller mycket snö, menar jag. Ja, inte så mycket som vi brukar ha, men det räcker. Ni har så räcker? Ja. Ja. Vad jobbar du med där uppe, du? Jag jobbar på MRF assistans. MRF? Assistans. Jaha, vad gör man där? Man är larmoperatör, man ringer efter bärgare till folk som har kört av vägen. Där har ni att göra, va? Ja. Det är väl ett bra ställe att bo på då om man ska larma efter bärgare, för det är ju så halt där uppe, menar jag. Ja, fast det, här uppe är det inte så mycket. Nej. Vilka är det som är i bakgrunden där du? Många barn har du egentligen? Två. Det är två stycken, det är full rulle. Ja. Sitter de inte still och spelar bingo, de två? Nej, de är för små. Hur gamla är de? Den äldsta, hon blir 2 år. Ja, men då kan hon börja lite lätt, så du. Kan spela ettan i alla fall lite grann, sådär. Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan? Nummer 1. Nummer 1 ska du ha, ja. Mm. Den yngsta då, hur gammal är den? Hon är 10 månader. Det är två flickor du har? Ja. Ja. Härligt, då har du att göra hela dagarna. Ja. Ja, du hinner inte larma mycket då, du. Ja. Ja. Här kommer ettan. Okej. En kamera. En kamera. Ja, från Minolta. Jaha. Så du kan fotografera flickorna där. Ja, men det var bra. Det är en, vad heter det, Minolta-kamera Dynax 3XI. Den kostar 3 795 kronor, så det är en väldig klass på den. Oj då. Ja. Ja, men det var ju kul. Grattis. Tack ska du ha. Tack ska du själv. Hej då. Hej då. Hej. Och så tittar vi på första sidan igen. Första sidan handlar det om nu och nu ska det 2 500 kronor att vinna. Nu är det inte 5 nummer vi ska titta på utan det är 2 nummer eftersom det är lite mer att vinna. Och vad det är för någonting att vinna, det ska ni alltså föra in nu på trean. Filmen trean är på företagsjakten. Nu kan ni kolla vad det är för något företag så skriver ni bara in det på trean. Kommer det?
Med lite tur nu så har du grunden till en bild och ljudupplevelse utöver det vanliga. När det står Saba på utrustningen så vet du att med den här videobandspelaren blir bilden utomordentligt bra. Kristallklara bilder och högklassigt ljud ger också den här lättskötta videokameran. Tycker du att väckarklockan låter illa? Tänk dig att väckas till väljud från en klockradio från Saba. Just det, ja. Nu vinner ni alltså ett presentkort på 2500 kronor på Saba om ni har lite tur här nu. Det gäller alltså två stycken nummer som kommer. Här kommer de. 00357 357. Och det andra numret som vinner 25 på Saba. 6259. 6259. Ni som alltså har något av de här två nummerna river loss den första sidan så här. Skriver namn och telefonnummer, namn och adress rättare sagt, telefon också. Alltid bra att ha ifall det är några missförstånd. Längst ner skickar in de här lotterna till oss i Göteborg under adressen Bingolotto TV4 box 17124. Det står på boxen här så det är ingen fara. Ni kan kolla det själva. 40261 i Göteborg. Det är väldigt viktigt att ni skickar vinstlotterna till den adressen. För hamnar ni i företagsjakten, då är det baskement inte lätt att hitta den vinsten. Vi får in alltså 350 000 sådana här som ska vara med i företagsjakten ungefär. Så då gäller det faktiskt att skicka till rätt adress, annars kan det gå åt skogen med vinsterna och det är ju inte meningen här. Nu står Skytts på scenen igen. Jag vet faktiskt inte riktigt hur lång den här låten är. Jag hoppas att den kan räcka ut. Vi ska nämligen lämna till Stockholm till lite förberedelser inför nyhetssändningen som klockan 19 strax efter 6:54. Hoppas att låten Forever and Ever räcker till 6:54. I så fall räddar ni oss. Vi ses igen och hörs igen ifrån Göteborg här klockan 19:30 efter nyhetsrattarna. Hej då! We'll be right back.
Jaha, välkomna tillbaka till Göteborg igen då. Hoppas att ni fortfarande finns med oss, för att det är ju stora vinster på gång fortfarande här i Bingolotto. Vi spelade ju både ettan, tvåan och trean innan, men vi har ju alltid Tuna nu som vi ska dra. Vi ska tala om högvinsten och bilen och lite av varje här. Ni som nu har fått en rad och som vill kolla det imorgon, så jag inte glömmer det, så är det sedan klockan 16:15, alltså 16:15 imorgon, kan ni titta på TV4, så kommer alltså dragningslistan där. Och då ska alltså första numret på era lotter finnas med om ni har vunnit en rad. Skulle ni inte göra det, så är det någonting som är galet, men det får vi försöka reda upp då. Kolla alltså imorgon 16:15 för säkerhets skull dragningslistan. Nu är det gästernas hemliga lådor, och det är klart att nu har vi fått stegen kvar den här gången också, så nu är det ju lite extra spännande den här gången också. Vad säger Sonja Rundberg från Bandhagen utanför Stockholm, eller i Stockholm? Vad väljer du, 3, 4 eller 6? 6. Nummer 6 ska du ha. Vad är det? Vad sa du? Grönvit. En grönvit? Varför då? Hammarby. Hammarby håller du på? Amen. Hammarby, ja, det är ett härligt fotbollslag. Ett riktigt tekniskt härligt lag. Rejo då, ifrån Strömsbruk. Har ni något fotbollslag där uppe, du? Ja, det har vi. I Strömsbruk? Ja. Vilken serie ligger de i? Ja, det är trean nu, tror jag. Ja, de är så pass bra. Ja. Vad ska du ha, 3 eller 4? Ja, det tar vi hyran efter. Du tar 4. Ja, jag tar en sån här till dig. Och så är det då Ann-Britt som får nöja sig med trean här. Nöja sig, det vet de, men du har inget att välja på, så du. Nej. Du har trean där. Skönt. Nu ska vi se, Sonja. Du har alltså 6. Nu öppnar vi här. Kollar vi det här. Är du nervös? Nej. Ja, jag tycker du ser livrädd ut. Va? Här kommer den. Det blev för dig en mikrougn från Philips. Mikrougn, mikrokrisp, Philips fantastiska sådan. Det finns alla finesser på den. Har du någon sån? Nej. Du har ingen? Nej. Perfekt för dig då. Ja. Gratulerar. Tack. Men det blev ingen stege, ser du. Och som vanligt så ramlar den här ner på golvet. Det är alltid så när jag sätter dit den innan. Jag förstår inte varför jag håller på med det. Jag tar bort den igen. Rejo. Är du beredd? Ja då. Nu kommer 4. Det blev en klocka, Rejo. Och det är den här Nina Ricci-klockan Hallbergs. Och det är ett damur, kvalitetsdamur från Nina Ricci. Schweizisk kvartsur. Grattis. Utmärkt. Passar utmärkt. Vad kärligt sagt. Är hon med, eller? Ja. Ja, då är hon glad i alla fall. Ja. Nu får vi kontrollera 3 här, Ann-Britt. Ja, nu får vi kolla den. Det var alltså stegen. Och då går jag bort till stegen här. När det kommer tunan här för, kan den stå där kanske, eller? Kanske den kan. Det går nog bra. Nu har vi alltså stegen här. Vi har A, det har redan vunnit. B, C 50%, D, E, F 30%, eller vad blir det? En tredjedel och en fjärdedel där uppe. Du har alltså redan vunnit det som finns i A. Nu ska vi titta på vad stegen innehåller för något. Här kommer en film. Löfbergs lila 100 kilo kaffe, det var väl bra? Ja. Nu är du räddad i 2 år om du dricker 1 kilo varje vecka, så du. Och det har du redan vunnit. Och sen får du chansen här på nästa steg, B eller C. I ena lådan finns det en resa för 5000 kronor med Always. Och i den andra finns det en t-shirt. Skulle du lyckas där få resan, så får du vandra vidare till nästa steg, D, E eller F. Och i den ena utav dem finns det en tv och en video, båda delarna alltså, för cirka 10 000. Och i de andra 2 finns det en t-shirt. Och skulle du lyckas med tvn och videon, får du faktiskt chansen att vinna en Nissan Sunny också. För i en av de där GHIJ så finns det en bil. Och i de andra 3 finns det en t-shirt. Du känner till det? Ja, jo. Och det är ett sammanlagt vinstvärde här utav ungefär då 130 000 kronor. Om du går hela vägen. Vi börjar lite försiktigt med A här, för det är du inte rädd för det är ju klart. Det är kaffe. Löfbergs lila, 100 kilo. Sen är det resan då, Always, B eller C? Ja, vi la upp en plan på jobbet i lördagsnatt när jag jobbar. Och när jag har fått reda på det här, så det är helt klart att det ska vara C. Du ska ha C. Ja, då har de hjälpt åt Östra sjukhusets barnavdelning där och hjälpa till. Nu ska vi se. Här kommer C. Ja. Det var ju en bra plan. Ja. Nu har du alltså kaffe och resa, och det betyder att du får chansen också på videon och tvn. D, E eller F? I en utav dem finns detta. F. F? Ja. Det sa du direkt. Ja, det är klart, vet du. Va? Det är klart. Här kommer den. Nej! Det blev en t-shirt där, du. Nu ska vi se. D. David, skulle jag ha tagit. Det skulle du ha tagit. Och så ska vi kolla bilen här också för säkerhets skull. T-shirt. T-shirt. Bilen. Det var bilen.
Ja, men du vann en resa och du vann 100 kilo kaffe. Alltså vann jag resan med? Ja, resan vann du. Alltså, jag alltså du är helt chockad, du vet inte vad det här gick ut på en gång. Nej, jag trodde det försvann. Nej, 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 det är det som är det fina, vet du. Man kan aldrig förlora det man har vunnit. Så du trodde du hade förlorat resan? Ja, det trodde jag. Du har vunnit 100 kilo kaffe och en resa för 5000. Grattis. Tackar så hemskt. Då får du en stor applåd. Ja, bra. Ja, visst. Nu ska vi nämligen se vilka som ska ersätta er nästa gång här. Nu ska vi dra till oss den här lite grann här. Nu ska vi se vilka tre som blir gäster i soffan. Ni ser vad råga den här är nu. Nu tar jag handen här nere och drar den första gästen nästa vecka i soffan här. Rosi Heika i Mönlycke. Rosi Heika i Mönlycke som inte ligger så långt härifrån Göteborg. Du är välkommen att sitta i soffan. Och så tar vi en här borta. Det är inte lätt att komma ner här, förstår ni. På andra sidan har vi alla. Men här nere ska vi nog ta en. Här har vi i alla fall en riktig vinnare här. Som är välkommen hit. Stig Nilsson Torås 2035 i Kungsbacka. Va? Det är åt andra hållet det. Stig Nilsson i Kungsbacka. Vi har hela salen full av Kungsbacka bor idag. Och Skydds är ju faktiskt nästan ifrån Kungsbacka. Spelar väldigt mycket där nere. Så det tyckte Stig om. Och så ska vi se här borta då. Där nere har vi en. Karin Rindestrand, Rågvägen 1 i Karlstad. Ifrån Värmland kommer Karin Rindestrand. Då får vi alltså Mölnlycke, Kungsbacka och Karlstad som gäster i soffan. Och hur ni kommer hit, det kan ni ju titta på här, va? Nu ska vi se. Ni kommer till Göteborgs central med tåg. Det blir härligt från Kungsbacka och Mölnlycke det. Och ni gör en weekend i Göteborg då. Och så tar ni spårvagnen där bort till Hotell Europa. Det gäller naturligtvis framförallt då de som kommer långväga ifrån. Men är det så att man vill bo på hotell när man bor i närheten av Göteborg så får man gärna det också. Det kan ju vara en liten upplevelse det. Så det är ni välkomna att göra. Nu ska vi se vem som vinner 20 kilo kaffe då. Då rasar hela den här pyramiden här. 20 kilo kaffe hittar vi här. Det är... kan jag baska mig inte se ett ugg vad det står där. Inte ett där jag lägger den åt sidan. Oj, vi tar en annan 20 kilo kaffe. Det gäller att skriva jättetydligt. Jättetydligt när ni skickar in vad som inte... Vi kanske med skifferns hjälp kan lösa den där, men vi drar in eftersom vi absolut ska ha en vinnare. Här har vi en. Jimmy Andersson, Tallgatan 7 i Bjärnum. Jimmy Andersson i Bjärnum har vunnit 20 kilo kaffe. Och 10 stycken har vunnit 5 kilo kaffe. De kommer att rulla sedan som under Skydds sista låt också. Så ska vi spela Statoilhjulet också. Nu ska jag ta här borta. Jag vänder ryggen till, det är inte snyggt va? Ser vi något bättre ut från denna sidan i alla fall. Ja. Nu går jag bort och ringer den här. Nu ska vederbörande vara hemma. Eller någon vara hemma där. För att ha en chans. Är detta Barbro Hansson? Va? Ja. Ja, vad du skriker? Ja, det är Barbro Hansson. Hej Barbro. Ja, hej du. Vad gör du? Jag sitter och tittar på dig såklart. Ja, det var i alla fall, du visste att det var jag som ringde. Förra veckan var du lite si och så med det. Jo, du kommer ihåg, jag pratade med en dam ganska länge, hon trodde inte det var jag som ringde. Nej, jag hörde det, ja. Det kanske du kommer ihåg. Ja. Du bor i Halland också, i Fjärås. Ja, det gör jag. Nu har du alltså vunnit Statoil-hjulet här, ser du. Ja. Så nu ska jag gå fram till det hjulet och spela lite med dig. Då får chansen att vinna lite bensin. Ja, tack. Det är bra. Eller mycket bensin om du vågar och ja. Har lite tur. Du vet hur det går till? Ja, det vet jag. Ja, du hänger kvar nu, du. Lägg inte på luren, det gör nämligen jag. Ja. Du är kvar? Ja, då. Bra. Det fungerar ju det här. Här har vi Statoil-hjulet, ser du. Ja. Och du har alltså vunnit 200 kronor. Ja. Och du får nu chans att vinna 400 kronor bensin. 400 kronor bensin. Men då ska du säga ett nummer som inte får komma upp. Trean. Vad sa du? Trean? Trean ska inte komma upp. Om trean kommer upp har du förlorat dina 200. Om något annat kommer upp har du vunnit 400. Ja. Du klarar det galant. En sexa, ser du. Nu har du vunnit 400 kronor. Vill du satsa dem och vinna 800 kronor ska du säga två nummer som inte får komma upp. 3 och 6. Du går vidare? Ja. 3 och 6 får inte komma upp. Kommer de upp har du förlorat det du har. Kommer de inte upp så har du vunnit
800. 3 och 6 får inte komma upp. Nej. Älskade vän, har du sett? Ja, jag ser. Va? Ja. Ja. Ja, 10 stycken bingolotter får du. Ja, men det var bra. Det ska vi skicka till ja, dig. Ja, det tackar vi för. Tack själv. Ja, tack. Hej då. Hej, hej. Hej då. Ja. Spel är spel. Nu handlar det om högvinsten. Nu är det högvinsten. Nu ska ni alltså titta på första sidan igen. Det handlar alltså om att vinna 5000 kronor. Och jag tror att det är resor. Vi kollar väl här en liten film på det. Med Always kan du under några veckor lämna regn, rusk för välbehövlig avkoppling i sol och värme. Du kan byta ut din vardag mot en annorlunda miljö, spännande mat och nya upplevelser. Vi vet att människor är olika. Våra platschefer och färdledare är därför speciellt utvalda för din trivsel. Det som betyder mycket för dig är viktigt för Always. Always ger hela familjen en annorlunda semester. Och genom omtanke, service och kvalitet förverkligar vi dina drömmar. Just det, ja. Reser för 5000 kronor ska en då i varje serie. Det lär bli en 40-tal som kommer att vinna 5000 kronor här nu. Oavsett serien, det här numret ger 5000 kronor resor. En nolla. 9000. 10. 9010. Alla ni som har det numret på eran bricka på första sidan har alltså vunnit 5000 kronor resepresentkort på Always. Och ni som nu har vunnit 1000 kronor, 2000, 5 eller 5000 eller så småningom också en t-shirt när vi kommer till bilen här och ska skicka in er en lott, ni ska skicka den till den här adressen. Bingolotto alltså TV4, box 17124, 40261 Göteborg. Det går med andra frimärken också, men det är väldigt bra om ni kan sätta på det här. Bingolotto TV4 alltså box 17124, 40261 i Göteborg. Dit ska ni skicka om ni har vunnit 1000 kronor minst till Göteborg. Har ni vunnit 500 eller 100 så går ni till en affär som säljer bingolottobrickor så hämtar ni er vinst direkt där. Och det är hela tiden första sidan som gäller och ingenting annat. Tänk på det. Nu står Skytts på scen. Vi är jätteglada förresten att kunna ha ett av de bästa dansbanden som vi har i Sverige. Det är inte bara i Göteborg som de spelar monitor utan turnerar runt och överallt och spelar dansmusik lite här och där. Men vi är glada att kunna ha dem hos oss här under februari månad. Och nu ska de framföra en alldeles nyskriven låt som förresten finns på deras LP som de håller på att jobba med nu som inte är riktigt klar men kommer så småningom. Nu ska vi lyssna på Kärlekens vägar. Man undrar ibland varför kärlekens band går av så lätt. Som man ser går isär mer och mer. Det känns inte rätt. I förälskelsens rus till sig framtiden ljus. Allting känns så bra. Men det gäller att inte ge upp när han lagt sig en dag. Ty kärleken kan vara svår att förstå. Man älskar varann och man ska vara två. Men ändå ibland blir det som man tänkt sig. I nöd och i lust ska man älska varann. Men gnista och glöda och slockna ibland. För kärlekens vägar är svårt att hitta rätt. Det händer lätt när många gör karriär att man glömmer bort. Vara rädd om sin vän, båda veckan så den inte blir för kort. Vad svårt det kan vara när man plötsligt en dag står där ensam kvar. Och man inser till sist att en vän som man mist allting var. Till kärleken kan vara svår att förstå. Man älskar varann och man ska vara två. Men ändå ibland blir det inte som man tänkt sig. Ska man älska varann. Med gnista och glöden och slockna ibland. För kärlekens vägar är svårt att hitta rätt. Att ge och ta, förstå, förlåta en och dag. Ingredienser
ska vara två. Men ändå ibland blir det inte som man tänkt sig. I nöd och i lust kan man älska varann, men gnista och glöd kan slockna ibland. På kärlekens vägar är svårt att hitta rätt. Till kärleken kan vara svår att förstå. Man älskar varann och man ska vara två. På kärlekens vägar är svårt att hitta rätt. Ja, på kärlekens vägar är svårt att hitta rätt. Tack så mycket. Kärlekens vägar med Skytts, en alldeles nyskriven låt. Jaha, vi ska låta ut en bil alldeles strax, men vi ska ju först visa hur det gick till när det paret, för det var ett par som kom ner högt uppifrån, nästan i närheten av Boden, mellan Luleå och Boden, för att hämta en Nissan Sunny idag ute på Philipssons här i Göteborg. Och då såg det ut på det här viset. Grattis Ingrid. Tackar. Hur kändes det första portgången? Jättebra. Det gjorde det, ja. Precis som om jag hade suttit i den alltid. Det har du gjort, ja. Ja. Du, på frågan, när man sitter hemma så där framför tvn och upplever att man har vunnit, vad känner man? Ja, det går som, jag vet inte riktigt hur man ska säga det, men man blir så, ja, man blir så omtumlad som man paralyserad. Faktiskt, ja, man börjar stamma faktiskt när man ska ropa till sin man att vi har vunnit bilen, ja, så att säga. Ja, grattis i varje fall till den nya bilen. Kör nu försiktigt när du åker upp till Luleå igen. Ja, till Nemisil, kan du säga det? Nemisil? Ja. Ja, det ser du. Grattis. Tack. Nästa vecka, eller ikväll, så drar vi för den här bilen, och det är då en Nissan Primera. Skillnaden mellan Primera och Sunny är ju att den här Primeran är då en lite större bil, men de har massor med likheter också. Bland annat 3 år och 10 000 mils reparationskostnadsgaranti, och det är ju tryggt att veta. Och vad de också har är att de har 1500 mil service gentemot många andra bilmärken som har 1000 mil. Så ta nu tillfället i akt och in till din Nissan-handlare, provåk och känn på bilen, och kom ihåg att handla innan 1 mars, för då får vi prishöjning. Ja, då får de prishöjning, va? Ska de inte ha en applåd också? Har du hunnit smälta den nu, eller? Ja, det går nog så småningom. Ja, det var en fantastisk känsla, va? Ja, det går inte att beskriva, så att säga, som alla andra säger. Hon stammade och ropade till dig. Var satt du när ni vann bilen då? Ja, jag fick en kompis som kom och hälsade på, så jag lämnade det där. Bildragningen, jag spelade lite vanliga bingon. Ja, du spelade första på, och sen så lade du och lämnade bilen, för du tänkte det är känslöst ändå. Ja, visst. Där fick du för det, du. Fick du inte se numret rulla fram där. Den här fantastiska... Jag sprang när det gick. Nej, den här byn du, så vad heter den nu? Nemisil. Nemisil. Ja. Hur ser det ut där? Ja, det är en liten by med några 100 invånare. Ja. Men det där vi bor. Det vet alla om detta nu, va? Ja, alla ska titta som kan se TV4. Ja, vad har ni sagt nu när ni ska komma hem? Kommer de att stå på och har ni har gator eller är det någon byväg i mitten där? Vi har en liten by, en liten väg. Ja, så där kommer de att stå kanta när du kommer hem? Det hoppas jag inte. Vem ska, hej på er alla mina du titta här. Grattis till den nya bilen, och fått ett telegram här, så du. Men kör nu försiktigt hem de många milen. Låt Ingrid visa oss om ratten sitter rätt, och sen kan ni väl vinka lite lätt. Ja. Hälsningar från arbetskamraterna på posten i Råneå. Vinka nu riktigt du också, Anders. Ja, ja. Där är du jobbar posten? Ja, jag är lantbrevbärare. Du vad bra, då kommer den här bilen väl till pass. Ja, den har ju ratten på fel sida, men ja, okej. Alltså, du har haft bil, du har inte cyklat runt med breven. Nej, i riket. Nej, har inte gjort. Vem ska köra hem nu då? Ja, vi försöker väl dela på det. Ja. Har ni lagt upp? Jag får köra med. Hur lång tid har ni på er när ni ska vara hemma? En vecka. En vecka, ja. Tack så mycket. Gratulerar. Tack så mycket, vad härligt. Ha det så trevligt ikväll också nu. Får du det telegrammet också där? Tack så mycket. Där ser ni, man ska alltid vara med i bingolotter och kan vinna bilar.
Vad heter by nu? Nimesil. Nimesil. Ja, det måste vi åka hälsa på i Nimesil. Nu ska vi se då. Nu ska vi nämligen lotta ut dagens bil. Och det såg ni att det var en Nissan Primera som vi ska visa en bild på här nu. Där ser ni alltså vinnarbilen ikväll. Det är Nissan Primera som är lite större. Ni hörde Sven-Åke säga det på Philipssons där. Och nu gäller det alltså, då ska vi lägga ut de där skyltarna där nere. Först då har vi alltså numret och sedan serien. Först numret då, alla ni som har det här numret oavsett serie har alltså vunnit en t-shirt. Här kommer numret. Nolla. 5588. 5588. Alla som har det numret har alltså vunnit en t-shirt. Och det är klart det är stor skillnad mellan en t-shirt och en Nissan Primera. Men någonstans måste ju ändå gränsen gå. Och här är det alltså en t-shirt. Och en utav alla er nu som har det här numret ska också vinna den här Nissan Primera. Håll i er nu alla ni som har 5588. Här kommer vinnaren utav Nissan Primera. Serien ska alltså vara 200... 9. Serie 209, 5588. Den som har det numret med serien har alltså vunnit en Nissan Primera. Vet vi någonting om vad den lotten är såld? Är någon som har undersökt det? Ingen som har gjort det? Nej, vi vet inte var den är såld, men vi hoppas i alla fall att den finns någonstans. Vi ska presentera vinnaren nästa vecka utav den här bilen. I Linköping, i Östergötland, i Linköping någonstans är den här lotten såld. Då ska vi se då, vi har ju en jackpot på gång, inte nästa vecka men veckan därefter. Och nu har vi samlat på oss till och med de här tre gångerna det här, den här summan som kommer i bild. I jackpotten finns det nu alltså. Ja, nu kommer stopplarna först. Tänkte det skulle komma en, där kommer det, ja. 740 000 kronor finns det i jackpotten. Och då är det ytterligare en veckas lotter som ska på det. Alltså jackpotten som spelas ut om 14 dagar, inte nästa lördag utan ytterligare en vecka, kommer att lyda på drygt 1 miljon. Drygt 1 miljon. Men vi kommer dela upp den lite så att inte en får hela miljonen, utan vi kommer ha några jackpotvinster där. Vi har diskuterat i termer att första priset ska vara 750 000 och sen blir det då 100 000 och 50 000 och så får alla någonting där nere också. Men det blir en rejäl jackpot med de 14 dagar det. Nästa vecka spelar vi som vanligt och då hoppas vi att ni är med oss, för det finns ju hur mycket som helst att vinna i Bingolotto. 16:15 imorgon kan ni titta på dragningslistan i TV4. Nu tackar jag er som har kommit hit ner till studio. Tackar gästerna. Lycka till med allt vad ni företar er. Lycka till i spelet framöver. Och ni där hemma som är de viktigaste utav allt. Sköt om er så ses vi nästa lördag igen klockan 18 till en ny Bingolotto. Fest! Nu kommer Skytts att avsluta det hela med Rhythm of the Rain. Det regnar nämligen i Göteborg. Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it'll go and let me cry, babe, and let me be alone again. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that she left the day, along with her she took my heart. Rain, please tell me now that that's unfair, for her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left the day, along with her she took my heart. Send to set her heart on low, rain in her heart and let the love we knew
So listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart.